Vi möter Linköping City hemma på arenan. Magnus Österberg assisterande. Hur känns det? Bra, jättekul igen. Vi är nöjda såklart med en av matcherna förra helgen. AFC-matchen var bra. Västeråsmatchen hade vi till och med glömt, så att den var inte så bra. En bra träningsvecka, nu vill vi se att vi kan vara bra i 90 minuter. Linköping, ett bra division 2-lag får man ändå säga. Hur tacklar man, hur hanterar man en sån match? Nej, vi hanterar det här som att det är ett rejält division 1-motstånd egentligen. De har satsat ganska mycket ett par år nu och har ett bra lag, bra startelva. Så att det kommer vara den typen av motstånd vi får idag. Det är så det kommer se ut i division 1 norra 2017. Och därför känns det också som att vi har ett lag som, kan man säga att vi toppar laget idag? Alltså, vi försöker alltid plocka ut det bästa laget, så det har vi gjort. Sen har vi gett alla matchtid, men återigen, så vi är en vecka närmare seriepremiären, så då måste vi ta det en vecka på riktigt allvar igen. Så att det är bara återigen en bra 90 minuters match som vi är ute efter. Truppen börjar ta form. Är någon speciell position du skulle vilja förstärka om du fick välja? Nej, alltså vi är ganska nöjda idag. Sen så ska man aldrig säga aldrig i den här branschen. Det kan hända saker både in och ut i truppen fortfarande eftersom att transferfönstret är öppet. Men vi har nog identifierat vad vi vill ha och det räcker med att jag säger så, tror jag. Tack Magnus, lycka till idag. Tack så mycket. Då hälsar vi er välkomna till Södertälje fotbollsarena igen. Det är återigen sol, återigen ganska kallt, och det är Assyriska som tar emot division 2-laget Linköping City, som alltså har åkt en bra bit idag för att tampas mot division 1-laget Assyriska, som här kliver ut på plan ledd av kapten David Dormas. Laguppställningen ser ut som följer. I mål nummer 21 Adrian Engdahl, backlinjen från höger Isa Demir, 16 har han på ryggen, nummer 5 David Dormas, nummer 13 Harry Osborne, nummer 24 provspelande Marcus Ytter, nummer 87 provspelande Josh Pritchard, nummer 8 Daniel Stensson, nummer 19 Sebastian Holmqvist, nummer 10 Kevin Kranz, nummer 17 Love Reutersvärd och nummer 11 Viktor Söderström. En 4-2-3-1 uppställning att vänta från Assyriska sida återigen. Gästande Linköping, vi har inte fått någon direkt laguppställning, utan vi kör en rinnande gammal hederlig tröjnummer. Vi börjar med målvakten då. Det är nummer 1 Mikael Hartman. Nummer 4 Michael Aziaja. Nummer 5 Leit Etavi. Nummer 6 Patrik Johansson. Nummer 7 Daniel Svärd. Nummer 8 Besart Kaludra. Nummer 10 Shaban Yusufi. Nummer 13 Alex Gero. Nummer 18 Adin Pehil. Nummer 19 gamla assyriska spelaren Levon Pachayan. Nummer 20 Ismaila Ndiaya. Nummer 21 Charbel Jaylan. Nummer 22 Felipe Reidler. Nummer 23 Dinko Felic. Nummer 24 Lawrence Do. Nummer 99 Ilir Terbunja. Ska också säga att en till målvakt är med i truppen, och det är nummer 30 Alexander Uporov. Spelarna ute på plan, domarna lika så. Kapten Dormas hälsar på kapten Patrik Johansson. En trevlig match att vänta förhoppningsvis. Assyriska då som kommer senast från en träningsmatch mot Västerås SK hemma här på arenan, där man luftade väldigt många unga spelare, lät dem spela, och matchen slutade då 0-2, en rättvis seger för VSK. Dagen innan det slog Assyriska AFC Eskilstuna borta med 3-2, det nyblivna allsvenska laget som alltså flyttat till Eskilstuna från Solna. Båda lagen i varsin ring, lite gemenskap och sammanhållning, samtidigt som bollkallarna skojar friskt, njuter av vädret, åtminstone av solskenet. Det är ett starkt Assyriska som skickas ut på banan här av tränare Erik Ajar. Framförallt mittfältsduon ser intressant ut med bollbegåvade Daniel Stensson och provspelande Josh Pritchard. Framför dem som en offensiv spets Kevin Kranz. Får hoppas att det också kan lossna idag för Viktor Söderström på topp. En spelare med tunga skott. En spelare som Assyriska tror mycket på i när det gäller målprotokollet. Matchen är alltså igång, och visst är det lätt att motivera sig själv när man möter allsvenska lag som AFC och Hammarby.
Men nu får vi se hur Masyriska klarar av att diktera villkoren, styra spelet, luckra upp motståndarna. När man alltså möter ett lag från en lägre division. Här är Dinko Felic med boll, den gamle syrianska spelaren. Han är van att spela på den här arenan. Det är såklart även Issa Demir och David Durmaz med boll där. Harry Osborn alltså tillbaka i spel. Han har varit borta på grund av skada. Likaså hans landsman Tashan Francis Adeyinka, som vi intervjuade här inför match och sa att han är lite frustrerad över att inte ha kunnat visa vad han går för, utan måste fokusera på rehab och återhämtning. Kommer Linköpingens högerkanten, inlägget är bra. Går över Stensson, men inte bättre än att Sebastian Holmqvist kan fånga upp. Pressad där av Ismaila Ndiaye på vänsterkanten. Spelet fortgår, Holmqvist tittar upp. I den där skönt låga tyngdpunkten, Sebastian Holmqvist, assyriskas nyförvärv från Jönköping Södra. Bra skall där av Söderström, här kommer Issa Demir med full fart på högerkanten. Jagas i kapp och gör det bra av Mikael Aziaya. Assyriskas nummer 10, han heter Kevin Kranz. Och han har sett spännande ut både i Andreas Haddads ögon, Andreas som var expertkommentator i träningsmatchen mot Hammarby, men också i en del supporters ögon. Nyfikna på om Kevin kan fortsätta leverera och spela den lovande fotboll han har gjort här inledningsvis. Linköping ställer om. För lite folk i boxen och får vänta in medspelarna. Kaludras passning fastnar på Stensson. Ett ganska kort inne mittfält, men känns som ett bolltryckt sådan för Assyriskas del. Och Love Reutersvärd på den kanten utgör ju ett vast vapen. Inlånad från Brommapojkarna, liksom Daniel Stensson på inne mittfältet. Durmaz med de fina fötterna. Offside på Reutersvärd. Ja, närmast vår sida här på vänsterkanten är Charbel Ceylan, tidigare assyriska, lämnade för syrianska, nu alltså i Linköping. Om inte det är en annan Charbel Ceylan så är det ju förstås han. Stensson. Söderström är inte offside, sätter in det snett inåt bakåt, men där är ingen vit spelare. Däremot ett samlat assyriska på defensiv planhalva. Man erövrar boll igen och så misskommunikation. Harry Osborn är med på noterna. Krossar ut den bollen mot Reutersvärd. Som utmanar Reutersvärd, tar sig förbi. En blå fot kommer i vägen för en farlig målchans. Spåren ut mot vänsterkanten mot Ceylan. Ja, bra här av Linköping.
Aziaja ska lirka fram den bollen och gör det. Frisparken är blå. Efter att Levon Pashayan gjorts ner. Han anslöt alltså till Assyriska sommaren 2013. Han var en frisk fläkt på högerkanten. Ganska bra får man ändå säga 2014. Innan han lämnade inför säsongen 2015. Levon Pashayan. Tidigare armenisk landslagsman. Frisparken slås. Engdahl boxar. Kaludra fångar upp och så får Linköping möjlighet att lyfta in den igen. Felic. Pashayan. Kan han utmana? De sågar sig igenom här Linköping. Det är ett fint spel och så där kommer ingen straffspark, säger domaren. Såg väldigt misstänkt ut. Men ingen åtgärd från mannen i rött. Och spelet går vidare. Linköpingsspelarna är upprörda över det beslutet. Eller snarare uteblivna beslutet. Det är Linköping som inte tänker visa någon större respekt här för Assyriska. Fan inte vad det verkar inledningsvis. Får se om de vita kan börja styra spelet via bland annat den mannen, Daniel Stensson. Försöka ta grepp på matchen, kanske rulla lite boll och Dormas tar några kliv och så försöker han nå Reutersvärd. Den bollen fastnar. Crossbollen är en högst levande boll. Dormas görs ner. Och Jaylan ber om ursäkt. Farligt där och här kommer Linköping. Det är Jaylan. Så kommer avslutet. Men borde han ha gjort lite bättre. Axel Gero är tränare Erik Ajar är inte nöjd. Och det är förståeligt. Assyriska ser lite svajigt ut inledningsvis. Klaffar inte riktigt mellan backlinje och mittfält än så länge. Söderström förlorar den duellen. Bra jobb i andra läget, men Linköping kan. Oj. Målvakten ber om ursäkt för det där. Det är ganska böljande här inledningsvis och det är ju såklart kul för de som tagit sig till Södertälje fotbollsarena. 0-0 hittills mellan Assyriska och Linköping. Det är ett gästande lag som vill spela fotboll. Och det är ett hemmalag som inte riktigt fått något grepp på matchen så här långt. Och vi nämnde det innan, det är ju såna här matcher som Assyriska lär få spela. I alla fall de flesta hemma på arenan säsongen 2017 där man möter lag som man där man ska styra tempot, där man ska hitta vägar och instick bakom backlinjen och dra isär lagdelarna. Hittills har det inte gått så jättebra, men vi har ju bara spelat 10 minuter. Samtidigt som ytter slår en passning rakt i gapet och Jaylan och Durmaz är i en duell som kapten Durmaz vinner. Demirs boll är lite för brant, lite för hög.
Felic där uppe är ju förstås en väldigt bra targetspelare med sin längd. Krantz stressar målvakten. Pritchard med den crossbollen och det är en vacker crossboll, men domaren flaggat för offside. Läckert spelsinne av där av Josh Pritchard som alltså är här på provspel och elsaren. Felix körde där bra och hittade till Jaylan. Gero försöker ta sig fram. Ser ut att vara så där härligt av i spelstilen. Engdahl läser den passningen. Skönt för Adrian att fånga bollen. Och lugna ner spelet lite. Adrian Engdahl är en målvakt som supportrarna tror och hoppas mycket på. Förmodligen tilltänkt första målvakt nu efter att Robin Malmqvist har lämnat. Gör sin tredje säsong i Assyriska. Adrian Engdahl full av talang. Se om han kan få sitt genombrott i år. Stensson är nere och vill ha boll, men Demir väljer det längre alternativet. Pritchard erövrar boll. Osborne och Stensson i samspel. Men Assyriska hittar inte riktigt rätt med passningarna så här långt. Durmaz. Crossboll mot Demir, den är på läppen. Demir med inlägget och skarven och där har vi 1-0 till Assyriska. Det är Love Reutersvärd som har lovat mål och assist mer eller mindre och här får han sätta sitt andra mål för Assyriska sen ankomsten. Första kom mot AFC och nu gör alltså Love Reutersvärd lånet från Bromma pojkarna 1-0 efter ett fint inlägg av Isa Demir. Och skarv var det väl också av, kan det ha varit Söderström? Ett mål Assyriska i den 14:e matchminuten. Och det är ganska tungt för ett pickt Linköping. Men kommer man farande med 2-3 man i boxen på ett så fint inlägg så ska det vara mål för ett lag av Assyriskas kaliber. Får se om gästerna kan studsa upp. Och får se hur hemmalaget hanterar det här ledningsmålet. Det finns ingen anledning att slå på takten utan snarare dra upp tempot kanske. Jaylan utmanar och så drar han iväg ett skott men Pritchard är där med en fot och Stensson rensar undan. Ytter stöter fram bollen mot Reutersvärd. Bra försvarsarbete samtidigt som Assyriska sätter igång spelet snabbt och det är Söderström som är på språng. Här kommer han i ett läge där han kan utmana. Söderström skär in och provar skottet och det är ett bra skott. Men målvakten är med på noterna. Söderström, viktigt att han får skjuta in sig. Sebastian Holmqvist gör ner en gästande spelare som heter Michael Azizaya. Framme och kollar hur han mår.
Söderström jobbar bra där i pressspelet, i försvaret. Ja, det är spelare som tidigare har spelat i Brommapojkarna, samtidigt som Stensson och Reutersvärd, målskytten Reutersvärd, också kommer från Brommapojkarna, och det är på lån. Och det var bland annat de som Tashan Francis Adinka berättade inför den här matchen att han är imponerad av. Spelarna från Brommapojkarna, skolade, välutbildade och även trygga med boll. En av dem, Daniel Stensson, där sätter igång spelet och får en liten felträff, men Marcus Ytter, provspelare där borta med nummer 24, fångar upp den ändå. Assyriska har på bänken en reservmålvakt som heter Fabian. Så har man med nummer 7 på ryggen Glegam Shoyal. Ska följa det anfallet först. Det är Holmqvist som försöker ta sig förbi. Hittar Pritchard. Gör det där läckert. Demir tillbaka till Pritchard. Kommer crossbollen. En vacker sådan. Återigen från provspelande Josh Pritchard. Och det är ett Assyriska som jobbar bra i pressspelet. Men det är ett Linköping som spelar sig ur på ett väldigt bra sätt. Och lite sämre när man ska ställa om. Kör lätta fram den där bollen mot Söderström som inte är offside. Viktor Söderström drar till i undersidan av ribban. Och det är otur för Söderström som fick stå och måtta och sikta in sig länge. Kom lite ur vinkel men flaggades inte av för offside. Och skottet tar klockrent i undersidan av ribban. Assyriska nekas 2-0 av Trävirket. Har ändå steppat upp nu efter målet och det är en bra boll mot Demir som får med sig den i steget. Här kommer Issa Demir, hittar han in, görs ner i boxen, ingen åtgärd. Holmqvist, kan han prova skott? Stensson. Silkeslen med fötterna och här kommer Durmaz. Som hittar Pritchard. Reutersvärd försöker se på ett litet trollerinummer. Men Pashayan snappar upp och drar iväg. Farten sitter i hos Levon. Osborn är framme och bryter. Och så vinner han fördel av boll. Holmqvist. Holmqvist försöker ta sig förbi. Och några händer i ryggen, men Holmqvist kommer ändå förbi. Och där faller han. Men det är inspark och Sebastian Holmqvist är frustrerad över att inte ha fått det domslutet med sig. Gjordes halvt ner kan man väl säga hela vägen in i boxen innan den rann ut över kortlinjen. Ingen åtgärd från domaren. Ett bättre Assyriska efter ledningsmålet i den 14:e minuten. Och det är ett Assyriska som alltså har en avbytare, en målvakt som heter Fabian. Och så har man nummer 7 Glegam Shoyal. Nummer 20 är Ridopoli. Och där kommer 2-0. Återigen fick vi inte ens säga klart vilka som sitter på bänken. Innan Viktor Söderström var framme igen. Och den här gången gör han inget misstag utan placerar in 2-0 i bortre. Skönt för Söderström. 2-0 Assyriska. Ja, vi kan väl ta och avsluta avbytena. Det är nummer 14 Jerome Tibbling Uggvo. Nummer 12 Charlie Gregory. Och nummer 3 Simon Strand. Men målskytten, han har nummer 11 på ryggen. Han kommer närmast från IK Frej. Och han är värvat för att göra mål. Och det gör han nu, Viktor Söderström. 2-0 Assyriska inom loppet av 5-6 minuter. Och reprisbilden ser vi att Söderström utnyttjar den möjligheten på bästa sätt. Och placerar in bollen i det bortre hörnet i målvaktens högra. 2-0 Assyriska. Pritchard och Stinson, de är som sagt bolltrygga där inne i mitten. Durmaz med den crossbollen mot Kevin Kranz. Som försöker suga in den i duell med en gästande försvarare. Kranz, han är svår att få grepp om. Och Holmqvist vinner hörna. Det är
ser ut att vara två nyfunna lekkamrater där ute i Sebastian Holmqvist och Isa Demir på högerkanten. Samtidigt som Daniel Stensson joggar ut för att slå hörnan med sin vänsterfot. Det är en fin hörna. Bra försvarsspel. Och det är skottet. Vilket sus genom publiken när Stensson drog iväg ett skott som gick i en härlig båge. Men såg faktiskt ut att vara lite farligare än vad det var. Målvakten hade full koll. Aldrig fel att skjuta. Det gjorde alltså Daniel Stensson rätt i. Söderström får nästan med sig bollen i steget. Ja, Syriska har som sagt trappat upp tempot efter inledande minuter där Linköping stack ut. Lawrence Do och kapten Patrik Johansson, mittbacksduon, har fått erkänna sig besegrade så här långt. Här kommer Dinko Felic på språng. Durmaz framme med en fot. Och Adrian Engdahl får göra en inspirerande räddning. Ja, Dinko Felic fick alltså med sig bollen. Avslutet var stoppades av Adrian Engdahl, får vi säga. Durmaz som inte riktigt fick grepp om Felic. Stensons crossboll är ju briljant mot Reutersvärd. Ett BP-samarbete som Reutersvärd kan utnyttja. Sätter ut på ytter. Inlägget är lite för långt. Men Holmqvist är där. Jobbar på. Och vinner ett inkast. Demir väljer Kranz. Kranz. Stensson. En vacker passning fram mot Reutersvärd. Men i boxen. Ja, anfallet inte över. För den där när Linköping kan ställa om via Levon Pashayan. Som skär in med en touch. Får ändå börja om för att få med sig lite lagkamrater. Daniel Stensson är bevisligen en mittfältsdirigent som tar för sig redan efter tre matcher blir det här nu för honom. Fina fötter, fint spelsinne, låg tyngdpunkt. Med bollen där, Daniel Stensson. Skönt också för Assyriska att ha Harry Osborn tillbaka i banan. Harry är ju en snabb mittback, vilket innebär att kapten Durmaz får hålla sig till det han är bäst på. Rutinen, fina fötter. Och framförallt kan Assyriska, om man vill, stå lite högre upp med backlinjen eftersom att Harry kan hinna tillbaka om en kontring skulle komma där bakom i hålet. Holmqvist. Holmqvist tar sig fram och gör det där riktigt bra. Här kommer Holmqvist. Och så hittar han bollen snett inåt och det är Kevin Kranz som är sist på bollen. Med det målet tillskriver vi Sebastian Holmqvist som briljerar ute på högerkanten, tar sig förbi egentligen tre Linköping försvarare innan han sätter in det mot Kranz som bara har att stöta in i öppet mål. 3-0 Assyriska. 25 minuter spelade. Vi ser på reprisbilden hur Sebastian Holmqvist är hjärnan bakom verket. Det är han som tar sig förbi, det är han som tittar upp och det är han som slår ett perfekt inspel mot Kranz. Som stöter in 3-0 för Assyriska. Trevlig första halva av den första halvleken för Assyriska FF. Love Reutersvärd gjorde 1-0 i den 14:e. Viktor Söderström utökade i den 19:e var det väl. Och så nu i den 25:e sätter alltså Kevin Kranz 3-0. Efter framspelning och förarbete av Sebastian Holmqvist. Durmaz. S-
Stensson löser det där elegant. Ytter. Han hittar fram med passningen mot Söderström. Och det är inte en jättedålig boll. Men flaggas för offside. Viktor Söderström. Jaylan. Nu ser det Johansson. En boll mot Levon Pashayan. Mot Marcus Ytter som gör ner Pashayan och det är en solklar frispark för Linköping som kanske kan få lite kontakt med Assyriska efter en period på 10-12 minuter där det alltså rann iväg med tre mål för hemmalaget. Lite andrum och lite tid att lyfta upp för Linköping. Osborn nickar undan. Och här kan Assyriska kontra. Det är Kranz som sätter den på Holmqvist. Sätter fart Holmqvist. Det tycker han om att göra. Hittar Demir som tunnlar Dinko Felic. Gamla lagkamraterna i duell som Demir alltså vinner med råge den gången. Pritchard krossar ut den bollen mot Demir. Tar ner på bröstet. Ja, om det var ett Assyriska som inte hittade rätt med passningarna inledningsvis så gör man det verkligen nu. Det är crossbollar, det är chippar och det är djupledspassningar som sitter som de ska. En av dem från Stensson fram mot Holmqvist som gör det där galant och så provar han skott. Ett lite oväntat sådant. Samtidigt som Durmaz är där och erövrar boll. Det känns som att om det är någonting Assyriska har i centrallinjen just nu så är det trygga fotbollsfötter. Det är Durmaz, det är Osborn som inte alls verkar vara den kantiga mittbacken utan tvärtom en ganska spelande. Det är Josh Pritchard, provspelaren, som krossar ut den bollen. Det är Daniel Stensson och ingen fel heller på Kevin Kranz bollbehandling som spelar som offensiv spets på det inre mittfältet. Pritchard. Kranz. Crossbollen från Osborn är lite för brandslagen. Men Kranz stressar och pressar och vinner boll där. Demir, finns det folk i boxen? Stensson tar några kliv framåt och de får inte grepp om honom, gästerna. Inlägget från Kranz mot bortre stolpen är bra och vi har 4-0. Det är Love Reuters värld. Det är ett fenomenalt Assyriska som går upp i en 4-0-ledning. Vilken njutning för publiken när Division 1-laget Assyriska maler ner Division 2-laget Linköping City. Kranz, får man ändå säga, är mannen som startade anfallet. När han vinner boll, efter lite bolltrillande av Stensson, så slår Kevin inlägget mot Reutersvärd som nickar in 4-0 för Assyriska. Söderström. Stensson börjar om. Väljer det säkra alternativet Daniel Stensson. Han verkar ju ha full koll på vart han har medspelare, motspelare, ytor. En ung spelare född 1997, alltså Daniel Stensson.
Samtidigt som vi ser reprisen på 4-0-målet. Det är alltså Kranz som slår in det inlägget mot bortre stolpen där Reutersvärd kommer störtande och sätter 4-0 för Assyriska med 29-30 minuter spelade. Mm, tungt förstås för Linköping. Men efter att vi har varit ganska pigga inledningsvis så är det inte någon snack om att Assyriska är det bättre laget. Kranz tar fart. Så breddar han ut mot Holmqvist. Stensson fick en liten stämpling. Anfallet går vidare. Holmqvist inlägger riktigt bra. Men den är inte Holmqvist först på. Stensson lysande i pressspelet. Kan Linköping dra igång något här? Kaludra krossar den bollen mot Pashayan. Det är en bra boll. Levon får inte riktigt med sig den som han ville. Och slutet rakt i skopan på Engdahl. Det är ett effektivt Assyriska vi har fått se. Det är ett kreativt Assyriska. Och det är framförallt ett Assyriska som supportrarna kan fatta tycke för. Durmaz chippar fram den mot Holmqvist som är på språng. Och det är ett assyriskt inkast som Demir vill dra igång snabbt. Det är ett hungrigt Assyriska också. Kranz är med Holmqvist, men ja, hittar honom där. Stensson. Kranz får den där bollen av Demir. Inspelet, denna gång lite sämre från Kevin Kranz. Samtidigt som ytter som har en tuff duell där mot Pashayan och det löser han bra den gången. Tycker inte domaren dock. Frispark Linköping. Marcus ytter alltså på provspel. Den stora typen av ytterbackar. Och möter här alltså Levan Pashayan. Inte den lättaste av dueller för Marcus. Felic. Misslyckad passning. Målen fortfarande med de blå. Demir är med på de noterna. Jaylan försöker finta bort honom och Assyriska kan kontrollera att vinna boll. Kranz. Assyriska kommer i ett intressant läge, men Kevin slarvar med den passningen.
35 minuter spelade. 4-0 alltså mellan Assyriska och Linköping. Som försöker återhämta sig efter Assyriskas målkavalkad. Men det är än så länge klassskillnad mellan lagen. Det skiljer en division. Och det syns ganska klart, ganska tydligt. Durmaz mot Demir. På en touch slår den vidare, men Holmqvist är inte först på den bollen. Söderström jobbar bra. Kranz på en touch vidare mot Holmqvist. Holmqvist försöker lyfta den över Laurens Dos utsträckta ben, men då gör det bra. Assyrisk hörna som Stensson går ut för att slå. Det är kombinationsspel, det är en två touch. Det är ett Assyriska som hittar rätt där genom Linköpings försvar. Stenssons boll. Ja, återigen en strålande hörna från Daniel Stensson. Men om det är någonting Assyriska supportrar inte är bortskämda med, så är det hörnmål. Mål på fasta situationer. Snarare vana med att släppa in dem på just fasta. Durmaz hittar Demir som så många gånger för. Stensson med lite tur och lite skicklighet löser det där. Här kommer Daniel Stensson. Söderström krossar ut den bollen mot Marcus Ytter som på en touch spelar. Det är ett nästan Assyriska som tar sig fram där via Marcus Ytter efter passning av Söderström. Istället passa igen. Crossbollen i famnen på Engdahl som drar igång spelet mot Demir. Kranz ropar på boll. Får en smäll. Sätter fram den bollen. Här kommer Viktor Söderström som trycker av ett skott, men målvakten boxar undan. Kom lite ur vinkel återigen där Viktor Söderström. Reutersvärd kan därefter varken vinna hörna eller frispark. Återigen är det Kevin Kranz som är kreatör där på inre mittfältet. Och hittar fram till Söderström. När det krossas ut bollar mot kanterna så är det en fördel att ha en lång ytterback. Reutersvärd drar iväg och så har han med sig Holmqvist i boxen. Väljer istället Söderström. Och där gör Kranz inte 5-0. Vackert av Love Reutersvärd som exploderar där på vänsterkanten. Och efter lite en publik som höll andan, kan man säga, för att vänta hur det avslutet skulle avslutas. Det anfallet skulle avslutas. Så får Kranz bollen och bredsidaren över. Nära 5-0 Assyriska. Känns som att det hänger i luften när vi går in i den 41 matchminuten strax. Så vi ska försöka låsa Linköping på gästernas planhalva och gör det bra, får man säga. Linköping får skicka iväg den bollen. Giro gör det där bra när han vänder ut mot Pashayan som utmanar Ytter. De här lägena tycker Levon om. Inspelet är bra. Durmaz fot är där. Reutersvärd och så drar han iväg. Vilken fart han har, Love Reutersvärd.
få försvarsspelare är åtminstone en för mycket för Reutersvärd. Sugen på ett hattrick. Kanske. Demir får frisparken emot sig. Ziyaya drar igång spelet. Här är Ndiaya som hittar Doe. I spelet mot Felic. Som trycker ner Stensson och det är ett givet guldkort där för en frustrerad Dinko Felic. Två minuter spelade, 4-0 mellan Assyriska och Linköping. Crossbollen är vacker, men målvakt Hartman är där. Söderström är där och stressar. Ytter. Det är det enkla alternativet mot Pritchard. Stensson. Osborn slarvar lite grann. Och så är det frispark Linköping. Gästerna som vinner frispark. Och det är Kaludra som försöker trixa sig fram. Stensson med den crossbollen. Gult kort på Doe är det väl. Han gör ner Reutersvärd, tvåmålsskytten. Ytter sveper mot Durmaz. Härligt spel av Assyriska. Här kommer Demir på högerkanten. Håller in inlägget. Och till slut går den till en motståndare. Pashajan sätter fart. Bra läge här för Linköping. Harry Osborn är där och täcker undan. Domaren tittar på klockan och blåser av den första halvleken som alltså slutar 4-0 till Assyriska. Det var Love Reutersvärd som gjorde det första målet. Det var Viktor Söderström som gjorde det andra. Det var Kevin Krantz som gjorde det tredje. Och så Reutersvärd sitt andra för dagen i en betryggande och ganska imponerande ledning som Assyriska har skaffat sig. Vi är snart tillbaka med den andra halvleken här från Södertälje fotbollsarena. Då är vi alltså tillbaka med den andra halvleken mellan Assyriska FF och Linköping City.
Det är ett assyriskt byte. Två kanske till och med. Och det verkar vara Charlie Gregory som kliver in på plan. Det är en provspelare från England. Ursprungligen kanadensare. Som hoppar in på inre mittfältet och ersätter väl Josh Pritchard. Kamperar därmed ihop med Daniel Stensson. Gilgamesh Oyal också inne på plan. Han byter av Marcus Ytter. Det är alltså en ung assyrier som byter av en provspelande Marcus Ytter. En helt okej insats av Marcus. Som mötte speedige Levon Pashayan. 4-0 alltså assyriska. Målskyttar i turordning Love Reutersvärd, Viktor Söderström, Kevin Kranz och Love Reutersvärd igen. Ja, det har varit en fin fotbollsmatch för assyriska publiken. Det är två kanter som gnistrar av explosivitet, av energi i Holmqvist och Reutersvärd. Samspelar bra, framförallt Holmqvist på högerkanten med Issa Demir. Och Kevin Kranz då har agerat playmaker som även stöter i pressen på ett väldigt framgångsrikt sätt. Och så fick Viktor Söderström även göra mål. Och inte att förglömma mittfältsdirigenten Daniel Stensson med nummer 8 på ryggen. Ska också säga att assyriska har bytt ut just Issa Demir och tagit in Simon Strand som för ovanligheten skulle få spela på sin naturliga position som högerback. Var ju assyriskas bästa spelare 2016 trots att han spelade på fel position i princip hela året. Yusuf där på frammarsch, men assyriska vinner boll. Durmaz sätter ut den bollen ja mot Strand. Gregory. Dosborn som breddar mot Oyal. Stensson mjuka fötter och så hittar han fram till Söderström som är en bra target player. Durmaz. Holmqvist har fart, fastnar. Här är ett vasst läge för Linköping, det är Felic. Och det är Giro. Men det är också Daniel Stensson. Tibling Ogwu har också kommit in. Och då har han väl ersatt Love Reutersvärd. Verkar ha lite känning där Reutersvärd. Tvåmålsskytten som alltså tackar för sig. Han klev ut på plan till den andra halvleken men är nu alltså utbytt. Syriska har därmed gjort tre byten. Och det är Strand och Jall och Tibling Ogwu som har kommit in. Förmodligen någon känning där av för Reutersvärd och testade väl på hur det känns i andra. Men kroppen sa ifrån och den ska man ju lyssna på. Tibling Ogwu får med sig bollen. Intressant läge här, viker in och skjuter men får inte riktigt till avslutet. Jerome Tibling Ogwu som gjorde det där bra fram till skottögonblicket. Pashayan. Gregory går in och vinner boll. Strand.
strålande boll där av Stensson. Men domaren har vinkat av Gilgamesh Oyal för offside. Dorman slarvar och läge för Linköping. Men Osborn är skicklig i det försvarsarbetet. Ser ut att stämma bra mellan de två, David Dormas och Harry Osborn. Det är naturligtvis viktigt att mittlåset sitter för assyriska stil. En av grundpelarna i ett fungerande lagbygge. Samtidigt som Linköping slår en hörna från vänster. Strand nickar undan. Gregory jagar boll. Kantbyte där som Tibbling och han halkar CJ. Målar mot Felix som bröstar ner, men Gregory är där och vinner boll. Syriska kan rulla igång ännu ett anfall. Gregory tar några kliv och gör det bra. Lägger en lätt mot Oyal. En misslyckad crossboll, men en vunnen hörna för assyriska. Stensson med hörnan. Gregory! Förlåt, det är Söderström som är där. Och inte vänsterfotade Charlie Gregory. Victor Söderström nära att göra sitt andra mål för dagen. Trycker undan den bollen. Kranz. Ansiktet är det väl som han nickar ner bollen med. Stensson. Kranz vill ha boll. Sticker i djupet, men Stensson breddar istället ut mot högerkanten. Holmqvist och Strand. Gregory. Det går lite långsamt, men det är en bolltrygg Gregory ändå. Vi sparkar syriska och gult kort på Aziaja möjligen. Där ute på vänsterkanten. Inte så mycket att snacka om. Simon Strand försöker vägga sig fram. Stensson med den långa frisparken. Som han slår hem. Förlåt, Holmqvist är där ute på kanten. Stensson har bollen här. Byte i Linköping. Det är nummer 18, Adin Pehil, som kommer in.
Stensson vinner hörna. Som han återigen slår bra, men Linköpings försvaret är mer här på tårna. Bollen mot Kranz som gör det där elegant. Här kommer Assyriska i ett livsfarligt läge. Det är Kranz som viker in och drar på ett skott i stolpen. Och returen ut mot Söderström som missar det öppna målet. Vilket läge för Assyriska som kommer i ett, vad är det, 4-3 läge med Kevin Kranz som bollförare. Och Kranz viker in, skjuter. Målvakten får fingertopparna på bollen som går i stolpen och sen missar Söderström. Målet på returen blev nog lite för säker där, Viktor Söderström. Nära, nära 5-0. Närmare än så kommer man knappast. Stensson görs ner. Och Ismaila Nidaya eller någon annan i Linköping får inte grepp om Daniel Stensson. Vilket vi kan konstatera med 55 minuter spelade när det alltjämt står 4-0. Gregory och Durmaz. Fin boll av kapten Durmaz. Här kommer Holmqvist som får med sig bollen i steget. Holmqvist! Skottinlägget stryker bort stolpen. Och även Kevin Kranz utsträckta fötter. Det är en härlig explosivitet Sebastian Holmqvist har när han kommer fram där på högerkanten. Och nu är det irriterat i Linköping. Harry Osborn görs ner. Det gula kortet tilldelas Levon Pashayan. Durmaz framme och pratar med domaren. Inte så mycket att snacka om den frisparken. Och AFF kommer att byta in Ridopoli. Nummer 20 på ryggen. Och han byter av målskytten Viktor Söderström. Som har gjort en bra match. Hade ett skott under sidan av ribban, revancherade sig med att göra 2-0 för Assyriska. Och så hade han ett ypperligt läge att göra 5-0 här, men avslutet gick utanför från nära håll. Får se om Pauli också kan få lite närkänning. Assyriskas tredje anfallare. Ny för i år är Tashan Francis Adinka och han återhämtar sig fortfarande från en liten skada. Gregory löser det där bra. Durmaz slår ut den bollen mot Oyal som på en touch försöker stöta vidare mot Tibling Ogvo. Men Yusufi stod i vägen. Felic får jaga. Engdahl drar ut den bollen mot Strand. Holmqvist drar iväg på djupet. Crossbollen mot Pauli. Så är det en rejäl hemåtnick i händerna på Linköpings målvakt. Oyal krigar på mot Pashayan. Inkast för de vita. Oj, oj, oj. Slarvig passning av Stensson. Linköping kommer.
Adrian Engdahl står i vägen. Och det var väl Jaylan, ja, med det avslutet efter att Dinko Felic lättat fram bollen. Mm. Svag passning Stensson. Liksom där av Tibbling Ogvo. Kan Linköping få lite kontakt med Assyriska nu möjligen. Felic, Holmqvist är där och bryter. Tog på handen väl. Domar låter spelet fortgå. Assyriska kan lugna ner spelet. Men Linköping pressar högt. Vill naturligtvis komma in i matchen. Få in ett mål. Simon Strand med bollen där på högerkanten. Slår fram det mot Kranz. Det är en strålande boll, men Kranz missbedömer bollbanan. Härlig boll av Strand. Och Kranz blir nog lite irriterad på sig själv över att inte ha fått kontroll på den bollen. Josef fick kasta kort. Ja, läckert där av Gero som byter kant. Linköping försöker trolla sig fram här. Engdahl kan till slut rensa undan bollen. Heili och Nidaya i samspel. Jaylan. Linköping har kommit in i matchen. Två minuter snart spelade. Assyriska Linköping alltså 4-0. Efter att samtliga mål kom i den första halvleken. En rättvis ledning för Assyriska. Samtidigt som Holmqvist glider fram där på högerkanten. Får inte riktigt till inlägget. Frispark Assyriska efter att Strand, där är väl Simon Strand, vinner den duellen. Löser den situationen bra. Kranz som tar fart. Breddar ut mot Gilgamesh Oyal. Det är en strålande passning. Oyal mot Erido Poli. Avslutet får han inte till, Poli med vänsterfoten. Kanske att Oyal borde ha slagit in den på en touch. Men till slut blev det ändå bra. Från hans håll innan Poli inte fick till avslutet. Kranz misslyckas med nedtagningen. Kan Linköping kontra och ställa om? Det där är en bra boll mot Pashayan som får upp farten. Osborn är där med sina rejäla kliv och så täcker han, och han gör det där strålande, Harry. Och Adrian Engdahl är extremt nöjd med det försvarsspelet från Harry Osborn. Ja, vi nämnde det i första halvlek. Assyriska har i Harry Osborn möjlighet att stå lite högre upp eftersom han har en snabb mittback som kan hinna tillbaka när spelarna kommer i såna där lägen på snabba spelare som Levan Pashayan.
Strand, Gregory vinkar. Strand väljer Holmqvist. Som kan utmana och gör det bra. Han tar sig förbi. Leopoldi. Stensson med en svag passning. Osborn är där igen. Men görs ner. Spelet fortgår. Det är Tibbling Ogvo med bollen. Men avslutet är inte det bästa från CJ som han kallas. Lägger upp den för sin vänsterfot och kommer lite för nära målvakten för att få någon fart på den bollen. Pashayan. Felic. Pashayan igen. Det är offside på Felic. Det har funnits lägen för både 5-0 och 4-1. Men det står fortfarande 4-0. Assyriska alltså en division över Linköping City som reste upp till Södertälje denna lördags eftermiddag. Den bollen till Felic som gör det där snyggt. Men Assyriska kan rida ur stormen via Simon Strand och Charlie Gregory. Så sticker Holmqvist och sticker Kranz, men Simon lugnar ner. Stensson är där och hämtar boll. Strand hittar istället Osborn. Stensson upp mot kapten Dormas. Holmqvist sticker och så ser han det Dormas. Det är en strålande passning. Holmqvist kommer förbi. Här kommer Sebastian Holmqvist. Och den passningen är inte en passning utan det är ett skott i burgaven. Sebastian Holmqvist, vilket kliv han har. Och vilken fin passning av David Dormas. Men skottet i burgaven på fel sida. Stolpen. Gästerna byter in Felipe Reidler med nummer 22 på ryggen och en mössa på huvudet. Och utkliver Guerrero är det väl. Bolli på språng. Gregory pressar högt men Linköping spelar sig ur den. Pressen från Assyriska. Kranz är där och vinner boll tillsammans med Stensson. Gregory. Dormas. Bolli. Stensson får en touch vidare mot Strand. Inspelet är inte det bästa. Stensson fångar upp. Ojal. Osborn börjar om. Josef Isnik fångas inte upp av Pashayan. Med halva andra halvlek spelad är det fortfarande 4-0 på ett kylslaget Södertälje fotbollsarena. Ett soligt Södertälje fotbollsarena. Framförallt i den första halvleken så är det ett värmande spel av Assyriska ändå. Bland annat från denne man, Kevin Kranz, som utmanar. Rycker förbi och visst kommer han förbi Kevin Kranz. Inspelet fastnar på Doe.
kontringsmöjlighet för Linköping. Stoppas upp av Simon Strand. Görs ner. Snabbt på benen igen via Jaylan var det som gjorde ner honom. Sportsligt av Jaylan. Och Stensson och Kranz vinner en till frispark för Assyriska. Och nu manar domaren till lugn. Felic. Bra läge här för Linköping. Det är en öppen vänsterkant där. Skottet glider förbi allihop. Det är Charbel Jaylan som provar med vänsterfoten. Det var en rejäl lucka där bakom Simon Strand. Och det var Felic som hittade ut till Jaylan. Men alltid en 4-0. Assyriskas femte träningsmatch alltså. Inledde med en 1-4 förlust hemma mot BP. Följde upp med 2-2 också hemma mot Hammarby. Och så slog man AFC Eskilstuna borta med 3-2. Innan man dagen efter förlorade mot Västerås med 2-0. Och nu leder man alltså med 4-0 mot Linköping. Som kommer i anfallsvåg med Pashayan som bollhållare. Ojal krigar på där på vänsterkanten. Bollen dimper ner i straffområdet. Felic försöker att såga sig fram där. Men Assyriska erövrar boll. Och Strand börjar om på Durmaz. Härlig crossboll mot Tibling Ogvo. Ojal. Ja. Tibling Ogvo är där. Vinner boll. Kranz. Gregory. Provar avslut med högen. Målvakten står rätt placerad. Bra jobb av Stensson. Och det är ett nytt byte. Gästerna ska plocka in nummer 5 är det väl. Det rör sig om Leit Etavi och han byter av Shaban Yusufi med 72 minuter spelade av den här matchen. Gregory. Osborn. Lugna ner. Durmaz. Holmqvist på en touch. Det är en riktigt fin boll av Holmqvist. En sämre av Strand. Assyriska kommer i en ny anfallsvåg och det är Kranz och det är Gregory och det är Stensson. Och han lättar ut den mot Ojal. Som gör mål! Gilgamesh Ojal gör sitt första mål för Assyriskas A-lag med ett hårt skott upp i nättaket. Väldigt, väldigt kul för Gilgamesh Ojal, alltså skolade Assyriska, fostrade Assyriska. Och vi ser på reprisbilden att det är Stensson som hittar ut till vänsterbacken Gilgamesh Ojal som dunkar upp den i nättaket. 5-0 Assyriska. Naturligtvis glädjande för de närvarande Assyriska supportrarna. Hördes ett lite extra laddat glädjerop i och med att unge Ojal
gjorde sitt första mål för assyriska Salag. Kul för Gilgamesh. Och 5-0 assyriska. Och om inte jag misstar mig så var det dessutom i den 74:e minuten. Och för oss som gillar symbolik så är det ju vackert eftersom assyriska grundades 1974. Tidigare hade till och med Zelge-fans en ramsa som han körde just den 74:e minuten mot bakgrund av detta. 5-0 Gilgamesh Oyal. Och matchen är avgjord får man ändå säga. Även om bollen är lika rund som alltid i den här sporten. Linköping försökte, de flyttade upp och de pressade högt och de hade sina lägen. Men i slutändan är det 5-0 som skimrar på resultattavlan här i Södertälje. Dormas. Ja, när han debuterade i A-laget var Oyal nog inte ens född. Möjligen att han var något år gammal Gilgamesh. Visst är det vackert att se att två assyrier ute på plan där. Där den ena bär kaptensbinden och den andra är målskytt. Leder assyriska mot en betryggande och övertygande seger mot Linköping som alltså spelar en division under assyriska. Visst är det en bra värdemätare för Linköping det här, men också för assyriska att kunna vinna en match som man, får man ändå säga, bör vinna, föra en matchbild som man ska föra och gå upp i en ledning som man ska ha. I alla fall på papper. Och nu visar man det i praktiken också. Här kommer Linköping. Men skottet från Felipe Reidel. Reidler är inte det bästa. Stensson slicear fram den bollen mot Oyal. Försöker skicka den vidare. Lite på vinst och förlust. Strande framme bryter. Holmqvist tar över bollen. Ingen lyckad passning från Gregory. Här kommer Reidler. Dormas får inte grepp om honom. Rutinerad Dormas som skickar ut den bollen till och insparkare. Ismail Andiaya är sist på bollen. Det är en bra tanke av CJ, men Oyal stack inte på det djupet. Den bollen mot bortre är inte den bästa. Simon Strand fångar upp, tar hjälp av Dormas som i sin tur tar hjälp av Engdahl. Poli stöter ihop med en motståndare. Och det är blå frispark. Syriska gör ett byte. Det är Kevin Kranz som kliver av. Ser ut att inte kunna fullfölja matchen. Och då får Viktor Söderström hoppa in. Kanske lite jobbigt att bli varm och sen kall och sen varm igen. Men Söderström är där. Och det är också Engdahl och fångar den bollen.
Dinko Felic försöker sig på en liten fuling och drar på sig ett gult kort och man menar att det där inte är okej. Och det är ju Felics andra. Han blir utvisad i matchminut 80. Dinko Felic synade röda kortet när Adrian Engdahl försöker sätta igång spelet snabbt. Och när han lyfter upp bollen och ska sparka iväg den så är Felic där och stör. Och på ett icke tillåtet sätt menar domaren. Dinko Felic alltså utvisad. Lunkar av planen som han har spelat på så många gånger tidigare med Syrianska FC. Assyriska nu alltså i inte bara ledning utan i numerärt överläge vad gäller man på plan. 10 minuter kvar att spela vår ordinarie matchtid. 5-0 Assyriska. Och vi noterar alltså att Viktor Söderström är tillbaka i spel. Efter att Kevin Krantz utgick och det verkar som att Söderström spelar på Krantz position rakt av. Alltså som offensiv inne mittfältare som 10. Osborn. Stensson är där och hämtar boll. Gregory, det går inte snabbt där. Och Linköping vinner frispark. Gregory tar revansch där. Söderström tar några kliv. Och här är Stensson med yta. Tibbling med boll. Och Jall kommer löpande på vänsterkanten men överlappet uteblir. Här är Stensson. Som återigen hittar Jall. Inlägget är inte det bästa från Grigamers och Jall. Alltså på Södertälje fotbollsarena. Första målet gjordes av Love Reutersvärd. Andra av Viktor Söderström. Tredje Kevin Krantz. Fjärde Love Reutersvärd och nu i andra alltså Gilgamesh Oyal 5-0. Simon Strand med den bollen och Erido Poli får göra spräcka målnollan. Den förlorade sonen som han kallades vid återkomsten. Gör 6-0 för Assyriska efter ett läckert samspel där på högerkanten som Simon Strand fulländar genom att hitta Poli. Och enkelt kan Erido Bresida in 6-0. Se på reprisbilden och Assyriska vackert kombinerar sig fram. Och det är Simon Strand som med den passningen ger Erido Poli en möjlighet som den unga Assyrien knappast kan missa. Och det gör han inte heller. Säkert av Erido. 6-0 Assyriska. Söderström. Stensson är där. Och en tilltrasslad situation. Assyriska alltså med en man mer efter att Dinko Felic visats ut för några minuter sedan. Och det syns naturligtvis på
Linköpingsspelarna att man är både fysiskt och mentalt lite knäckta här. 6-0 på resultattavlan, en man mindre och ett assyriska som är klart bättre även om det inte saknats målchanser för gästerna. Ja, Oyal alltså, det tål att upprepas, är ju egentligen en offensiv spelare. Fått vikariera lite som inne mittfältare här inledningsvis på försäsongen. Men redan i fjol tog han steget ut mot vänsterbackspositionen och det verkar vara där som tränarna har tänkt att han ska konkurrera, Gilgamesh Oyal. Och det har bådat gott, både mot AFC såg det bra ut. Och även mot Västerås i 2-0-förlusten så var faktiskt Gilgamesh en av de bättre i hemmalaget. Och nu får han alltså spräcka målnollan och skriva in sig i målprotokollet som alltså har 5 namn. Det är Love Reutersvärd som är 2 målskytt. Strand försöker hitta Poli, de är gamla lagkamrater från tiden i Huddinge. Offside vinkar domaren där och härifrån såg det ut att vara korrekt. Stensson öppnar upp passning, spelet med den passningen och här kommer Oyal. Inlägget når till slut Holmqvist. Söderström får inte till avslutet, försöka trockla sig fram där och det är lite för mycket överarbete där av Viktor. Den syriska kommer i en ny våg. Jag ska också säga att det var Söderström som breddade ut där mot Oyal, men dessförinnan Stenssons passning. Smart, snabb. Det är vad den passningen är och det är en modern mittfältare på det inre mittfältet som Assyriska har tidigare de senaste 2-3 åren haft Fredrik Holster som mittfältsdirigent. Då har det visserligen varit bolltryckt och det har varit känsliga fötter, men det har också gått ganska långsamt. I Stenssons fall som där går det fortare när han dikterar tempot. Det är färre touch, det är snabbare spel och distribution av boll. Dessutom verkar inte Stensson vara den som inte tar jobbet. Den bollen är bra och Söderström. Ja. Ni ser själva, det är ett assyriska på jakt efter sjuan. Och det är Gregory som spelar in den bollen mot Viktor Söderström. Avslutet inte det bästa, men nära att gå in ändå. Hörna AFF. En av de sämre som Stensson slagit idag. Tibling och Gvå har gjort ett bra inhopp om man ändå säga. Och där vinner han boll efter en svag passning av Ndiaye. Ett tryggt assyriska kommer att vinna den här matchen. Det stod kanske klart en bit in i första halvlek redan, men då var det inom citationstecken bara 4-0. Nu står det 6-0. Och assyriska dessutom en man mer. Gregory vinner boll.
Stensson slarvar. Här läge för Linköping. Men avslutet inte det bästa och det går lite för långsamt när Adin Pehil försöker att dra in den bollen i nät. Slarvigt dessförinnan av Stensson. Kontring nu istället assyriska. Strand tappar boll och det är fem rättvända assyriska spelare. Sex inklusive Strand som får vända om och jobba här med Ridopoli. Tar långa kliv för att hjälpa till i försvaret. Och det räcker för att Dorma ska kunna avväpna motståndarna. Mm. Lite slarvigt av Stensson och sen av Strand. Och vi är inne i den. Klockan står snart på 90. Kanske lite trötthet och kanske lite känsla av att matchen ändå är vunnen. Holmqvist har fart. Breddar ut mot Tibling Ogvo. Det är tre spelare, snart fyra i boxen för assyriska. Tibling Ogvo vinner hörna i alla fall. Jals hörna är bra och nickas. Nej, det är avblåst. För offside där, va? Och där blåser domarna av matchen. Det är en fin seger för assyriska. Bra för självförtroendet. Och en trevlig tillställning har vi haft här på Södertälje fotbollsarena. Love Reutersvärd inledde målskyttet. Viktor Söderström utökade. Kevin Kranz stötte in 3-0. Och så gjorde Reutersvärd 4-0. I andra halvlek, Gilgamesh Oyal sitt första avlagsmål 5-0. Och så punkterades matchen av Ridopoli som gjorde 6-0. Vi tackar från oss här på Södertälje fotbollsarena. Assyriska 6, Linköping City 0.